För länge sedan var traditionen att man berättade berättelser för varandra och de flesta var analfabeter. Idag har vi gått från denna muntliga tradition och mycket har förändrats, både till fördel och kanske också till nackdel. I denna gångna muntliga tradition fanns också en tradition att förmedla kunskap med det man berättade. Det har ju inte alltid funnits skolor som idag. Och i och med den här traditionen har försvunnit i en övergång till en mer skriftlig och digital era så anser många också att den här analfabetismen ersattes av en naturanalfabetism. Varför är det då så viktigt med intresse för växter som dessa just inte har? Vissa växter ser intressanta ut och väcker kanske en nyfikenhet. För andra är det naturen som lockar. Men det finns även ett behov av en viss allmänbildning. Och av att vissa har ett fördjupat intresse. Om man inte kan läsa av naturen och urskilja olika saker åt, hur kan man då känna sig som en del av ett större system där människorna och naturen ingår i ett ömsesidigt beroende? Motsatsen till naturanalfabetism är den ekologiska läskunnigheten. Och denna ligger kanske till grund för en förståelse för naturvårdsfrågor och ett miljöengagemang. Jag hoppas i alla fall att en viss nyfikenhet på naturen och på växter har växt fram efter denna korta film.